Jag heter Annika. Jag bor i en villa i Upplands Väsby tillsammans med min familj. Familjen består av maken Roger och mina två barn Linus och Kaolis. Kaolis är adopterad och kom till oss när han var 4,5. Och då visste vi att han hade en njursjukdom. Vi kände ju när vi kom till Sverige att vi behövde komma in i sjukvården på en gång och få ha rätt medicinering och så vidare. Vi behöver nog göra lite mer tester och kontroller, för det här, det känns som att det inte är riktigt rätt diagnos. Det var många tester, läkarbesök, blodprov, röntgen, ultraljud, alla olika former av undersökningar. Så ungefär 2 månader efter att vi kom från Sverige så fick vi diagnosen att han hade cystinos. Oftast får man diagnosen när man är runt 1, men då fick han ju då en annan njurdiagnos och då stannade de vid den diagnosen, så därför fick han inte rätt diagnos direkt. Cystinos är ju en sjukdom som innebär att han saknar ett enzym som transporterar bort en slaggprodukt i cellerna i princip. Och de här slaggprodukterna bildar kristaller när de blir kvar i cellerna. Och när det blir för många kristaller kvar så dödar det cellen. Vilket innebär att den här drabbar ju faktiskt hela kroppen, varenda cell i hela kroppen. Men den börjar med njurar och ögon i första hand. Symptomen påverkar Kaolis dagliga liv genom att han alltid behöver ha tillgång till vatten. Han behöver dricka någonstans mellan 6 och 8 liter vatten per dygn. Om man inte är hemma eller i skolan så behöver han ha med sig sin vattenflaska. Likaväl måste han veta var finns närmaste toalett. Så reser vi någonstans måste han alltid hålla koll på vart kan jag ta vägen. Han måste även gå upp på nätterna för att dricka vatten, vilket gör att han får en väldigt avbruten sömn och är ju ofta väldigt trött. Ett annat symptom är att det kan utsöndras en lukt när han tar sin medicin som klingar av efterhand. Och sen att han är väldigt kortväxt, för det påverkar även då tillväxthormonet. Och sen måste vi alltid hålla koll på tiden, för han ska ha medicin var 6:e timme. Så att han inte glömmer bort det eller är någonstans där han inte har tillgång till sin medicin. Idag äter han 54 tabletter om dagen, fördelat på 4 tillfällen. Det tar ganska lång tid att planera och dosera det här. Jag lägger ner 2 timmar varannan vecka att dosera upp tabletterna. Många mediciner är beställningsvaror och vi kan få vänta en vecka innan det kommer hem. Han får ögondroppar 4 till 5 gånger om dagen och så får han en hormonspruta i låret varje kväll. Det jobbigaste med systern då så är medicinerna och så att man behöver ta en spruta varje dag och ögondroppar. Ja, det kan börja klia lite ibland i ögonen och så. Första medicintillfället han får är 6 på morgonen, så att han får aldrig någon sovmorgon utan vi måste alltid väcka honom. Givetvis påverkas vi som föräldrar ganska mycket också. Det handlar ju mycket om planering. Vi behöver gå upp på natten många gånger eftersom han är sängvätare och hjälpa till att byta i sängar. Så att vi får ju också väldigt avbruten nattsömn. Sen finns ju alltid en oro att Kaolis ska få någon annan sjukdom. En vanlig förkylning kan ju faktiskt orsaka att vi behöver åka in till sjukhuset och bli inlagda för att det finns risk för uttorkning. Kaolis har en lillebror, Linus. När han föddes så hade Kaolis sjukdomen och han är i princip uppvuxen på sjukhuset. Dock vill han ju vara som storebror. Så vi har fått skaffa vitaminer så att han får sin egen lilla medicinlåda att få från varje dag. Sjukdomen påverkar egentligen inte Kaolis möjligheter att gå i skolan eller att vara med i olika aktiviteter. Han är inte lika muskelstark som de flesta i hans ålder, så att han orkar inte springa lika länge eller kanske lika fort. Och dessutom så är han ju kortväxt, så att det finns vissa saker som kan vara lite svårare eftersom han är huvudet kortare än sina klasskamrater. Vi känner oss ofta ensamma för att vi har ingen att dela erfarenheter med eftersom vi är så få som är drabbade. Det råd jag vill ge till andra cystinosdrabbade familjer är att hitta någon mer familj som du kan ha kontakt med, som du kan prata med och dela dina erfarenheter med. Jag ser att det är väldigt viktigt för Kaolis att också få ett eget nätverk. Så den här konferensen i Los Angeles som vi har varit på har ju varit otroligt viktig för honom, för han har ju fått skapa sitt nätverk och träffa ungdomar i sin ålder. Då hittade jag en tjej som heter Gabby och hon har blivit kompis med, så vi så här chattar och så. När vi först blev drabbade så jag googlade, hittade en blogg och en mailadress och fick tag i en mamma. Det var otroligt värdefullt att få prata med någon som hade kommit lite längre på resan. Kunde dela med sig av erfarenheter och säga att okej, det är tufft, det är jättejobbigt, men det kommer bli bättre. Största önskan inför framtiden är ju självklart att vi ska hitta ett botemedel. Men fram till dess önskar jag ju bättre mediciner och bättre behandlingar så att de här barnen och ungdomarna får ett enklare liv och bättre livskvalitet.